Men tjena och tack för senast. Jag lovade ju att jag skulle spela in en serie. Oj, serie av föreläsningar. Och självklart, nu är det dags igen. Nu har den ena bara legat ut en kort stund, så att dålig respons, ja självklart. Det är väl så, jag är inte djurfotograf. Då är det inte lika intressant. Jag fotar fåglar och lite elefanter och skit, så hade det väl varit intressantare för folk, tror jag. Men så är det. Det är inte något att hänga läpp över. Men som vanligt, vem jag, fotograf Thomas Rönn, vet ni vid det här laget. Den andra föreläsningen jag ska prata om den här gången handlar om kreativa uttryck. Och kreativa uttryck är ju då en sorts fotografering, men vi ska även prata om tekniken bakom bilden. Så kreativa uttryck och tekniken bakom bilden kommer jag prata om nu. Så luta tillbaka, gilla, dela, kommentera och snälla dela föreläsningarna till era fotovänner. Så kanske man orkar, kan man göra lite fler sådana här. Eller vill fotoklubben ha en hel lång föreläsning, så drar man bara tag i mig. Så, kreativa uttryck. Vad är ett kreativt uttryck? Jag skulle säga att kreativt uttryck är ett experimentellt uttryck. Alltså ett kreativt, alltså man leker med långa slutartider, man leker med ICM, Intentional Camera Movement. Man leker med dubbelexponeringar, man leker med alltså mer lekfull fotografering alltså. Men vi kan börja med det här. Det här är ju en väldigt kreativ bild. Det här är en ICM blandad med oskärpa. Och det kan man se att det blir väldigt otydligt, och man fokuserar på ett helt annat sätt då, om jag skulle säga kreativ uttryck. Här har jag ju fokuserat på ormbunkarna som jag tycker är fantastiska. Men det är tekniken bakom bilden, och det är ju faktiskt då multiexponering. Men ett kreativt uttryck kan också företa sig att man jobbar med förgrunden på ett annat sätt. Som jag har gjort i det här fallet då. Här skulle man ju kunna tänka sig att man går närmare och tar en närbild egentligen. Man vill ha en dokumentär gestaltning av bilden. Men här var det lupinerna som fångade mitt intresse och mossan på taket. Så då blev det kreativa uttrycket att jag började bygga upp bilden med förgrunden. Började tänka förgrund så att min huvudperson i bilden är ju lupinerna. Och stugan blir ju statisten. Om vi ser det på det viset, om vi ser det i filmiska termer. Ganska intressant. Så då byggde jag då lupiner, förgrund, huvudperson, taket och stugan, statist. Men samtidigt så kan man ju då lyfta in en himmel i bilden. Så här har jag ju helt enkelt då valt att det kreativa uttrycket är att jag har plockat in himlen i bilden. Alltså en multiexponering. Tagit en bild upp i himlen och sen lyft in bilden i den här bilden. Och samtidigt rört på bilden lite grann så att det blir en liten rörelseoskärpa. Så ni kan se borta i högra hörnet i träden. Men det är ganska tydligt att det inte är det i utedasset. Där är det knivskarpt. Men det har ju med att man fokuserar. Folk har ju lite svårt så här med. Vi kommer in på tekniken bakom bilden. Så att vi ska komma och plocka upp den tråden igen om lite ICM och rörelseoskärpa. Hur man fokuserar och hur man fotograferar. Men samtidigt. Ja.
en multiexponering kan bli så fantastiskt mycket mer. Alltså, i övrigt är det en fantastisk bild innan jag gjorde det här, men den blev så mycket mer. Det blev ett konstverk när man då började jobba med multiexponering och började verkligen jobba och få in liv och rörelse i bilden. För att nu blir det liv och rörelse. Och det är mycket det handlar om, att skapa måleristisk känsla. Jag tycker om den här måleristiska känslan. Ja, då lyfter jag ju in då. Ja, som ni ser, vi har trädgrenar på backen. Och det är ju multiexponeringen som gör det här. Och så gjorde jag en ICM. Och så multiexponering plus ICM. Det är det jag har gjort på den här bilden. Och här har vi gjort tvärtom då. Här har vi fotograferat dörren. Och sen lyft in den i granskogen. För att få en annan känsla. Så att då har vi liksom valt att, multiexponering. Fotografera dörren. Vänder oss om, fotograferar in i granskogen. Och så har jag inte brytt mig så mycket om att det blir utfrätt, utan det blir tillhöjd ytterligare en dimension i bilden. Skärpa och oskärpa. Och det kan man se hur en skärpa och oskärpa, då ställer man in kameran på en multiexponering till exempel. Och så gör man en skärpa och oskärpa, alltså första bilden är skarp. Och sedan slår man över på sin nästa bild som det är i multiexponeringen då, så slår man över. Och där slår jag över till manuell fokus och vrir. Så det blir oskärpa. Därav kan ni se uppe där i trädgrenen där uppe, så är det som en här blowout. Och det är ju tack vare oskärpan. Det kan man se tydligare på den här bilden. Alltså skärpa och oskärpa har fokuserat. Första bilden är skarp, fotat bilarna knivskarpt. Och sedan slått över till multiexponeringen, slått över andra bilden till oskärpa. Slått över manuell fokus, vritt. Och helt plötsligt har det blivit blåouts i träden. För då blir det en glow-effekt i bilden. Och det är ganska intressant, för man kan skapa en fantastiska bilder med det här när man gör glow-effekten. Men vi ska prata lite tekniken bakom bilden. Och hur man kommer fram till bilderna. Och teknikerna jag kommer att prata om är idag lite multiexponering. Det är ICM. Skärpa och oskärpa. Det är de jag oftast jobbar med. Så vi börjar. ICM. Nej, det här är multiexponering faktiskt. Med förskjutning. Och det kan man ju nästan se. Om man fotograferat en stund så ser man ju det här att fan, det här är ju en multiexponering med förskjutning. Och förskjutningen ligger ju i att jag har tagit en bild, multiexponering, och jag faktiskt också är oskärpa det här. Men jag så har det då slått över, som var första bilden knivskarp. Andra bilden har jag slått över till manuell fokus, vritten, fått en oskarp för att få en liten glow-effekt upp i träden. Och gjort en förskjutning lite grann. Förskjutning i bilden, och det kan man se på taket. Så att jag blev både skärpa, oskärpa och en förskjutning i bilden. En förflyttning har jag gjort. Så att jag har ändrat millimeterinställningen då, så att för att få lite effekt i bilden. Tekniken bakom bilden. Då kan man tänka så här, det här måste ju vara en skärpa och oskärpa. Nej, faktiskt inte. Det här är fotograferat genom en ruta. Och det är ju sådär att jag brukar gå runt och kolla liksom, för att gamla rutor på ödeplatser brukar ha en jättegod patina. Alltså det är mossa, det är smutsigt. Och effekten kan bli ganska intressant om man fotograferar genom den här rutan. Ibland så har jag haft med speglar och fotat genom spegeln och tagit reflektionen. Alltså, så
Men det här är ju fantastiskt liksom. Då använder jag med rutan och så fotar jag det som händer innanför. Och då blir det en sån här lite mystisk värld man fångar helt plötsligt. ICM. Och då tänker man så här, shit, det här är en ICM. Hur har den blivit så knivskarp? Det här är ju ett litet tricks. Så ni ser så har ICM blivit på den ledden här. För ni kan ju se att vägen, det är lite konigt i bilden i mitten på husfasaden som går som en sträng så här. Det är ju faktiskt vägen. Så här är det. Du sätter din kamera på ett antal sekunder. Säg att du vill fota en ICM. Då har du ett motiv. Och du sätter det på mellan 3 till 5 sekunder brukar jag fota. 3 till 10 kan det beror på vad det är, vad jag är ute efter. Och du sätter fokusen, huset, självklart. Du skjuter och så räknar jag i huvudet 1001. Nu är det, jag tror det är 4 eller 5 sekunder där. Så jag räknar 1001, 1002, 1003. Handen över objektivet eller en svart handske. Och gör en förflyttning av kameran och flyttar den åt sidan. Och där jag har ett annat motiv. Och där släpper jag. Och då processar kameran de sista sekunderna på det jag har flyttat till. Helt plötsligt har jag låst huvudfokuset på så att det blir knivskarpt. För ICM, du måste ha någonting skarpt. Alla tror att det blir lite suddigt. Om ni kollar ICM, tar ni en som har glasögon och ska kolla på en bild som är tagen och allting är bara suddigt. Den kommer tycka det är skitjobbigt att titta på det. För att ögonen hittar ingen fokuspunkt. Så du måste ha någonting skarpt i ICM. Alltid. The intentional camera moment. Du har någonting som är skarpt. En skarp fokuspunkt i bilden i ICM. Så annars är det bara... Sen, då vet jag inte vad jag skulle kalla det. Då skulle jag kalla det skaka röra på en bildkamera. Så att kom ihåg det att alltid ha en skarp punkt. Men det är ju enkelt. Räkna 1001, 1002, 1003. Flytta. Samma här. Fokuspunkt. Rutan. Och lite staketer i förgrunden. Skarpt. Räknat. Den är tagen på 6-7 sekunder skulle jag tro. Så jag har räknat 1001, 1002, 1003, 1004. Flyttat kameran bakom mig. Där det stod en död trästam. Och låt den processa. Skarp ruta, oskarpt. Skarpt, oskarpt, skarpt, oskarpt. Så, 1001, 1002, 1003, flytta. Annars kan man ju också då skärpa, oskärpa. Jobba i, som jag pratade om i förra föreläsningen, avskalade färgskalor. Det är också en sätt att bygga upp ett kreativt uttryck i en bild. Men här har jag jobbat då enbart med färgpaletter. Och då är det kreativt uttryck och jag har valt att ha fokuspunkten på ormbunken och valt att göra det diffust i bakgrunden. Den här multiexponering. Fotograferat fåtöljen innan. Hur ska jag ta motivet på ett nytt sätt på denna plats? Då såg jag då att köksrutan på denna lilla ödeplats var trasig. Så då gick jag och fotograferade ut genom köksrutan. Fick med mig skogen diffust. Såg till att glaskanten var skarp. Tog med mig bilden in till fåtöljen och såg till att den blev en harmonisk linje. Då har jag använt mig av multiexponeringar på ett effektivt sätt. Så att då kunde jag ju ta om bilden många gånger om jag såg att glaskanten inte var bra och den låg inte bra. Då tog jag ju bara om bilden. Om och om.
Ja, skärpa och oskärpa som vi pratade om innan då. Helt enkelt multiexponering. En skarp och en oskarp. Slå om till första bilden. Fotografera skärpa. Slår av till manuell fokus. Vrir. Då blir det oskarpt till den andra. Men huvudmotivet är ju egentligen den första. För den är den som är skarp och stunsig. Det är noga att se var du sätter skärpan. Här har jag satt skärpan på ladugården. Sedan kan man ju då leka med det här. Rörelseoskärpa. Här har jag då jobbat med multiexponering som vanligt. Och skärpa, oskärpa. Plus en rörelse. Jag har snurrat kameran lite. Multiexponering, självklart. Tyckte inte huset räckte så att jag lyfte in då ormbunkarna i motivet. Ormbunkarna stod på sidan, tog och plockade upp dem, harmonerade in dem i bilden och klämde av. Multiexponering. Skapa dimeffekt till exempel. Det tänker man inte på. Det tänker man att man kan göra dimma i Photoshop. Vill man göra dimma på det ute på fält, då är det att fota moln och lyfta in molnen i förgrunden. Så här är en multiexponering. Fotat upp i himlen, fått in molnen, lyft ner dem i förgrunden för att skapa en effekt. Ja, dubbelexponering ser man för att få en förflyttning så att det händer någonting. Det ser man, texten är dubbel, den trasiga lampan är dubbel. Så att då har det hänt någonting, då har det blivit ett kreativt uttryck. Och skärpa och oskärpa igen. Och det här kan ni ju se liksom. Alltså, jobbar man med kameran på rätt sätt så kan man ju skapa fantastiska kreativa bilder. Det här var sista bilden för övrigt. Det har varit intressant att veta hur många av er som ser på det här nu. Hur många av er som jobbar med det här kreativa uttrycket. Ni försöker experimentera, för att jag brukar ju säga att det ska vara lite fri lek. Alltså det ska vara kul det här. Och då är det ju så här, multiexponering, ICM, skärpa, oskärpa. Alltså man kan göra en uppsjö, fotografera genom rutor, använda en spegel. Man kan, alltså det finns ju hur mycket som helst. Och man ska ju inte sluta våga utforska. Det är det handlar om. Så jag hoppas att ni har förstått någorlunda. Lite snabbare nu. Och är ni mer intresserade av en fördjupad grej så får ni ju skriva till mig. Så kanske jag kan göra en fördjupad grej. Eller så kan jag komma till er fotoklubb och göra någonting. Men som vanligt, gilla, dela, kommentera och prenumerera för Guds skull på kanalen. Och nästa föreläsning kommer handla om kreativa uttryck även i naturen. Hur man kan jobba med det här i en naturmiljö. Med dubbelexponering, ICM och vad man kan bygga upp för fantastiska bilder i naturen. Så till nästa gång. Ha det helt underbart, så syns vi snart igen. Tja!